Hej gamers där ute! Välkommen tillbaka! Jag spelar SimCity den här gången. Är det 49? Jag tror att det är avsnitt 49 öppen i. Men det är liksom, var en ny start här, i framtida städer. Och det var ju Hugo som ville att jag skulle döpa om den här staden till The Future City eller något sånt. Okej, så jag kopierar helt enkelt vad han hade skrivit på YouTube. Så, nu kör vi. Här är alltså staden. Ungefär som vi lämnat. Det har gått lite tid. Jag tjänar fett med pengar. Har lite dåligt med folk så att min forskning här går... Ja, nu har de flyttat dit igen. Det gick lite långsamt ett tag. Jag vill ju forska fram Himmelsbro så jag kan börja försöka bygga ihop de här grejerna. Vi har ju ett... Här är ju inte så många som bor än så länge. Vi har ett bostad med säkerhet och allt sånt där. Vi har ju en skola i den här toppen av byggnaden här. Och här har vi helt enkelt börja expandera bostäder. Det kommer komma mer sen. Under tiden här så byggde jag ut, när ni inte fick se, byggde jag ut en till oljekälleplats här. Fick lite, mest för att jag fick lite oljeproblem. Eftersom de här industrierna, Omega Co, tar en jävla massa olja. Så fick jag helt enkelt göra om att vi hade ju bara ett ställe här som importerade oljan. Medan det här stället gjorde inte det, så här fick ju modifiera. Jag har för mig att jag gjorde det förra avsnittet. Jag tror det. Ja, men nu importerar. Nu har vi koll på läget här i alla fall. Oj shit, här hoppar vi ner. Nej, handelskung. Ja, nej tack. Jag vill inte göra något sånt där. Och så ser vi här då att vi tömmer och återvinner och allt sånt där. Och hoppas då som sagt att allt det här går till den här som gör processorer. Så jag behöver inte importera det här indirekt, helt enkelt. Vilket gör att jag tjänar pengar! Och det är därför jag har typ 1,2 miljoner. Vi slänger på tiden nu. Så att vi får igång det här lite. Och det, vi har en hel del potential för lite omega. Det är sånt där som händer. Vi slår ner där. Jag har slagit... Oj, nej, avbryt för fan. Tar vi bort... Jag ska bara inte följa, jag tänker inte följa någonting. Jag vill bara kolla att allting är igång här och det stämmer bra där. Vi har olja och vi har malm här och samma säljer här med olja och malm. Bra, vi har läget under kontroll. Nej, det har ju hänt en jävla massa, eller det börjar hända, det börjar bubbla. Det är liksom, jag är lite besviken att jag typ bara har 141 000 invånare trots att jag har byggt upp en jävla massa torn. Men det är efter jag demolerat det här och jag har ju lite utrymme att förbättra. Det kommer ju krävas en till utbyggnad på den här, men jag funderar på om vi ska bygga helt enkelt en bostad här ändå. Under tiden. Vad var det här för nästa grej då? Jag är godkänd borradelning. Nej, skit jag i. Den kommer inte uppgraderas någon mer, så här kan vi då bygga bostäder här. Men även om vi kollar in här Sukan så ser vi att de behandlar patienter. Nu är det inga patienter som behandlas är 86 och min kapacitet är 86. Vilket gör att det är lite begränsat här. Så det känns nästan som att jag kanske ska ta en titt på att försöka bygga ett sjukhus ändå. Det kliar fingrarna att göra det. Du ser, pengarna strömmar ju bara in så att det är liksom not an issue. Jag kan inte göra så mycket mer. Jag kan dra vägen ner här och få in en bostad till här kanske. Det gör jag på en gång här. Nu ska vi se. Vänta, först kanske vi ska kolla... Alltså så nu när jag har massa cash för utvecklingens skull så ska vi se. Det är det här, uppgradera väguppgraderingar. Avenue med medeltighet. Högtäthet. Och med spår, va? Nu fixar vi allt det här. Så att eftersom vi har massa pengar kan vi ju uppgradera vägar. Det var ju egentligen inte det här jag tänkte göra till en början, men... Men nu känns det som att vi passar på för att vi har cash här innan vi blåser alla dessa pengar. Ja, då ska vi göra en till där. Så, eftersom tanken är ju att jag ska ha helt enkelt. Det här är högt, det här är bra. Spårvagnar även i den här staden då. Jag ser det som en del av min utveckling här. Och det som är ut, alltså som ska vara är ju att spårvagnen ska gå lite överallt som vanligt. Vi ser, nu har vi utvecklat nästan det stora här. Ja, bra. Trots att jag håller på att uppgradera hela tiden som kostar pengar som fan, så strömmar bara pengarna in. Det är jävla vad cash jag får. Okej. Okay. Tar vi den där då.
Här har vi högtäthet, högtäthet. Fan. Tillgänglig. Helt tillgänglig, ej tillgänglig, ej tillgänglig, ej tillgänglig. Här har vi pom pom pom. Här har vi pom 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 pom. Och så igen. Nu är vi snart uppe på platån här. Där borde ju kunna potentiellt lösa en hel del trafikproblem vi har på vissa delar. Även utvecklingen av de här bostäder och sånt vi har, borde det här gynnas utav. Vilket gör att vi borde få in mer folk och sånt. Som sagt, det börjar hända grejer på en gång. Jag tror att det här var sunt att göra så här för att kunna få in lite folk. Vi ska ju uppgradera här. Så, nu har vi nästan överallt här. Nu ska vi se hela vägen runt här. Kommer vi modifieras vart efter, men vi uppgraderar alltså. Vi i alla fall har potentialen att ha max. Så, nu har vi lite tåg. Kan vi ha tåg lite överallt, tror jag. Här kommer vi förändras. Jag funderar eftersom tågstation ska jag försöka få plats här. Tror jag. Jag tror det. Och sen då lägger vi vägen längst ut så långt det går. Men nu kommer det ju ploppa upp massa som små svampar igen här. Det är massa, kolla avgaserna är lila, häftigt va? Skönt. Tar vi bort det här. Ja just det, så var det. Jag skulle ju bygga en, fortsätta den här gatan ner. Jag ska ju säga, inte uppåt på kullen där. Och sånt där. Så ska vi trycka in en liten bostad här som får dem att gnälla på hur mycket att de får bo rygg i rygg med den här smutsfabriken. Men den skiter vi. It's not my problem. Vi kan ju slänga lite bostäder här på en gång. Om du ser det efterfrågas. Vi slänger bostäder här också, fan. Överallt där det går just nu. Så, nu har vi fått in lite bostäder. Så, pengarna kommer in. Jag hinner inte modifiera det här tillräckligt snabbt jämfört med vad pengarna strömmar in. Det är rätt schysst. Nu 149 000. Redan nu känns det som att det var rätt sätt att uppgradera alla vägar. För tanken var, kolla, 160 000. Det ploppar upp, det ploppar upp. Nu kommer ju efterfrågan på medelklassgunken. Men hög, och ja, men det ser ju bra ut. Det ser det bara ploppar upp. Fantastiskt. Marvelous. Så, nu ska vi se här. Nu ska vi försöka få in spårvagnen här. Nu ska vi se. Inte spårvagnen, utan den här tåggrejen här. Nu ska vi se vad är det här. Kollektivtrafik. Tåg. Och ej godkänd. What? Transportstyrelse. Har ingen transportstyrelse i den här kolan. Men shit alltså. Turist är helt ointressant. Och för att få en transportstyrelse behövde jag 290 000 invånare, eller vad var det? 292 000. Ja. Tågen, det blir inga tåg i den här staden. Det bestämmer jag nu. Det kanske blir in the framtid. Men just nu så blir det så här. Att all den här... Ja, jag skiter. Ni får rivas och gråtas och... Ja, jag tycker synd om er. Eller inte. Vi ska ha en... Schysst. Kan man koppla? Stämmer det verkligen? Kan man koppla spårvagnen mot det här? Det såg faktiskt ut som att det blev så. Det är ju jättelustigt i sånt fall. Ja, jag lägger den där i alla fall. Ja, det gick inte. Då ska vi riva ett snäpp här. Nu är det precision. Då river vi den då. Och sen går vi tillbaka. Baka väg här. Så. Det här var ju väldigt fascinerande. Jag är väldigt intresserad av det här. Okej. Hur ser det ut med bostäder här? De får plats perfekt här. Ding dong. Ding dong. Jag gillar inte den här ytan här. Jag gillar inte det. Att den står oanvänd här. Men det får helt enkelt vara så. Vad står det här nu då? Det finns lediga jobb som nya invånare kan fylla. Nya hus i anställning och bygga nya bostadsområden. Vad tror du jag håller på med? Fan, sluta stressa för fan. Jag vet att du har haft lite skolproblem. De gnällde i det här huset. Det gör de nog fortfarande. Våningsplan 8, det är väl här uppe.
Du ser. Nej, det gör de inte alls det. Har skolproblemen löst sig då eller? Vi kan kolla här, skol 7, våningsplan 7. 1500 studenter, då kanske har löst sig också. Nu ska vi kolla här. 62, snart kan vi helt enkelt bygga himmelsbroar. Det är det liksom är målet. 2 miljoner, det händer mycket. 177 000 177 000. Inga större katastrofer. Det enda jag behöver ha är hospitalet här. Den här vägen ska ju fortsätta, gör jag. Den fortsätter hela vägen bort. Hit. Trodde jag. Nu gör jag så här. Jag demolerar de här sista här. Yes. Sen ska vi uppgradera den lilla vägsnutten där. Så. Nej, det var inget bra. Demolerar vi en ruta. Det här är inte lätt alla gånger. Nu då, nu prövar vi igen. Fan. Okej, nu. Nej. Tyvärr, ni får flytta ut. Det här, fan, gick ingen bra det här alltså. Så, då gör vi så. Nu är det bra och då kan vi helt enkelt pluffa bort den är den till. Så, magnifico! Så, men nu ser det här ganska tajt ut här att få in bostäder och sådana saker. De har inte tillräckligt utvecklingsväxtmöjligheter, så här området kommer göras om. För jag pratade ju om jag försöker göra ett universitetsområde. Bara för att jag har cash och kan. Så jag funderar på att du bygger robotar för 1000 lådor. Du får inte några mer lådor, hoppas jag. Men 96 om dagen, det är ju... Det är väldigt dåligt. Jag tror... Det där är rätt snygg byggnaden. Ultrarik! Schysst! Jag behöver skolor. Så vi tar... Universitet! Jag kommer... Hoppas den får plats emellan. Det fick den inte. Vad är det när den överlappar? Det här borde passa helt perfekt. Typ där någonstans. Jaha, är det den överlappar? Okej. Okay. Nu river vi här. Ja, absolut. Riv skiten! Nu slänger vi in, inte spårvagnen, utan vi ska in i universitet. Så. Ta den där. Ja, starta forskningsprojekt. Det brukar kosta en miljon. Koncentrera solparkverket. 10 turbin. Ja, värmereaktor ska inte ha några sådana där grejer. Kolgenerator. Oljegenerator kanske behöver vara bättre. Men den krävde mer olja och mindre utsläpp. Så vet inte. Kirurgcenter kan ju vara rätt bra. Krimenhet kan vara rätt bra. Här skiter vi. Stort rymdverkcenter. Okej. Så, nu ska vi in. Det vi ska göra framförallt först är ju givetvis att vi ska placera en skylt som visar att det här är ett universitet. Universiteto magnifico. Nej, vad fan gör jag? Fulla klasser. Vad gör de på lektionerna egentligen? Nu ska vi se... Studentbostäder. Varför ska vi ha... Det är ju... Nej, vi behöver inte ha en studentbostäder. Varför ska vi ha studentbostäder för? Jag fyllde det där, så jag behöver ju snarare att jag behöver ha... Mer sån här. Då behöver jag ha 1000 elever i staden. Och det är fullt. Hur fyller man det där? Vi lämnar det där så länge. Nu har vi det i alla fall. Cash. Och jag vill bygga även tillbaka min lilla grundskola. Nej, vi skiter i grundskolan. Så någonting. Nu börjar vi modifiera lite. Du ser, det byggs upp. Magnifico. I'm impressed of myself, om man säger så. Är ni klara snart där? 88%. Jag vill börja bygga på det här avsnittet. Vi är uppe i en kvart nu ungefär. Så att,
Vad kan vi mer göra? Vi har ju av... Åh jävla, här ser det ut att ha rasat. Det här är värsta soptippen. Inga butiker för godsleverans har. Dåligt med butiker alltså. Åh jävla, vilken kö. Det är ju typ en kö på flera månader här. Jag måste in spårvagnar. Flygande sa, jag vet inte. Jag måste börja med att få in spårvagnar. Det måste vara ett mål. Konstigt inte trafik gnäller mer egentligen. Om vi kollar här då. Bostadsefterfrågan är... Ja. De vill ha mer blått. Mer blått. Var kan vi bygga mer blått? Blått, blått. Jo, vi bygger här där det är smått, smått, smått. Så. Så gör vi. Nu tar vi bort det här gröna här. Nu tar vi bort det gröna där. Så någonting. Så det ser lite bättre ut. Och sen bygger vi lite blått, blått, blått. Så någonting. Så alla blir glada i huggen. Så. Schysst. Har vi något mer? Vi har ingen mer. Övergivna byggnader. Här har vi en till industri. För lite omega. Det är knepigt det där med omega faktiskt. Men nu har vi under den här perioden tjänat ungefär typ 1,4 miljoner. Trots att jag har pumpat och gjort inte cancer och mässkott. Nu! 99%. Nu ska vi kolla hur himmelsbro ser ut. Ja, fantastico. Så. Bygge himmelsbro godkänt. Här. Bygg våningsplan. Vi ska bygga, nu ska vi se. Tjänster. Himmelsbro station. Ge simmarna någonstans att stiga ombord på megabilen så att det reser till megatom och himmelsbro. Ja. Börja bygg, för fan. Börja bygg. Och den ska vi ha här. Redan på våning 2. Ska vi också ha en himmelsbro station. Yes. Börja bygg. Kostar ju typ ingenting. Häftigt! Han modifierar. Här ska vi himmelsbro överallt. Överallt! Tjänster. Himmelsbro, himmelsbro, himmelsbro. Bygg! Och så ska vi himmelsbro här också. Ska ha det överallt så man kan ta sig överallt. Precis. Precis så är det. Nu ska vi se. Nej, tjänster, tjänster, tjänster. Himmelsbro. Börja bygg. Så. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 torn. Ja. Alla 5 håller på att byggs. Okej, vi ska kolla på ny forskning här nu. Vad kan vi forska fram då? Vi kan ha avancerad våggenerator. Ja, det är ju schysst. Den kan vi titta på sen. Avfallsminskningsmålning innebär rejält minska avfallsmängden och öka mängden återvinningsmaterial som ett megaton producerar. Våningsplanen är dessutom en del av megatonens avloppsvatten i drickvatten. Det är liksom bara... Vad ett torn gör, jag vet inte fan om det är luftrenarkrona. 50 000, det var ju billigt som satan i gatan. Med tanke på de pengarna jag har. Ja, vi tar luftrenarkrona då. Det är lika bra. Nu har det hänt grejer. Hur kan jag få ihop de där tornen nu då? Kan man... Det finns ingenting här. Vänta, vad... Kronor. Megatornen. Ta bort megatornen. Ja, då försvann den. Nej, vi går in här igen. Vi går in här igen. Det här måste jag luska ut. Vad är det här? Kvadratiska vägar. Vågvägar. Jag har inga vägar. Inga kronor. Tjänster. Himmelsbrostation. Vi har en himmelsbrostation. Vi ska inte bygga någonting där. Är det... Jag kollar här. Vägar. Upplå. Undrar man... Himmelsbrostation. Vad fan kan vi hitta det där någonstans? Vad... Är det... Är jag helt såld? Är det vi behöver kollektivtrafik kanske? Är det maglev man bygger då? Jag har ingen aning.
Oh shit, här bygger jag saker. Jag vet inte ens vad jag bygger. Nej, det här är fel. Det är fel. Nu ska vi se. Okej, inte rita. Okej, hur fan bygger man det där då? Hur bygger man det där då? Vi går hit och kollar. Omega Corporation, vad säger du då? Processorer. Ni behöver processorer. Ja. Hur säger ni? Kan ni börja ta emot processorer för att... Ska vi se. Här. Eftersom nu tjänar, har jag tillräckligt med pengar, behöver jag inte bry mig. Oj, där har de inte slut till och med. Det behövs fort. Nu ska vi se. Fokus. Hur bygger jag maglev? Här har vi megatorn. Här fanns det. Himmelsbro. Yes, madam. Schysst. Nu har vi himmelsbro. Första himmelsbron byggt, två torn ihopkopplade. Nu ska vi se. Kan vi bygga något häftigt här? Kan inte riva byggnaden, stod det så. Så där går det. Okej, häftigt. Nu högerklickar här. För jag tänker mer så här. Oh shit, pommes frites där. Lägger till lite. Nu ska vi kolla. Man kan dra en härifrån och bort dit. Yes! Awesome! Och man kan, då kan jag dra en därifrån till den änden. Schysst! Pommes frites! Nu kan man ta sig till alla torn. Fan vad häftigt det här ändå är. Det här, nu känns det verkligen futuristiskt. Nu byggde jag här utan någon genomtanke, men jag gillar sånt här. Härligt, säger jag bara. Schysst. Och jag kan, tre megatorn till kan jag bygga. Nu ska vi bara kolla att vi upppumpat vatten. Hur ser förbrukningen ut då? Ja, vi har överskott, schysst. Och renar, det är bra. Det är några saker jag vill göra här då, som sagt. Först kanske vi ska ha fokus på... på lektion på dag. Men det där löser sig själv sen till slut. Nu ska vi se. Spårvagnar. Spårvagnsdepå. Vart kan jag bygga en spårvagnsdepå som inte är i vägen? Som vi alla mår bra utav. Men här kommer jag behöva ha den där delen där då. Annars hade det där varit helt perfekt. Jag kommer behöva ha yta... spårvagn. Här nere vill jag inte bygga någonstans. För här har vi bara stora industrier som vi behöver ha. Här har vi bostäder. Behöver vi ha de här bostäderna? Det behöver vi ha. Behöver ha invånare. Här har vi bara en liten snuttig väg. Där har vi stort. Nej, det ser ut som att det får bli någonting här uppe. Helt enkelt. Där då. Jag tror jag förstör så mycket om jag sett den där. Men eftersom, ja. Här skulle det vara helt klockrent. Men det kan jämna ut marken. Fan. Jag måste lösa det här på något sätt. Det är pronto. Häst och skor. Ja, men vi bygger den där. Så, då hade jag löst det. Är det sådär? Då är det bara så. Pronto. Så, nu ska vi bygga en skylt. Så vi placerar ett snäppförd. Ingen ljud. Konstigt. Är det för att jag är för långt ifrån, eller? Det är oroväckande om jag inte har ljud. Ja, det är ingen ljud här inne just nu. Så är det. Ska vi bygga 6 tåg. Så mycket tåg som möjligt. Så. Ska vi ha de här spårvagnsdepåerna överallt också? Jag har ingen aning om... hur frekvent de ska sitta ovanpå väg. Ja, men det är ju på väg den ska vara, ja. Här har vi bostäder hela vägen ut där.
smackar vi ut lite så här bara. Känner oss att det här är väl lagom. Så, de måste ju kunna ta sig till jobb och kärnkraftverket som vi inte har. Men den här oljekraftverket och industrierna blöder ju av arbetare om de inte får. Man kan även ta tåget till vår kära lilla stadsbyggnad här. Den ska vi bygga hela vägen runt här. Nu har vi snart täckt allting. Här behövs det inte vara. Vi satte den där också säkert. Oj, här var det tätt. Så, nu har vi massa tåg överallt också. Så! Där borde givetvis lätta på trafiken. 160 000. Försvann det 10 000 invånare på där. Åh, här byggs det stort. Sånt till här. Skynda, skynda. Kanske sänks. För den delen. Ajajaja. Håller jag nästan på att rapa här. Usch. Sjukhus. Sjukhus. 120 smack. Vart vill vi ha ett sjukhus? Folk dör lite överallt. Vi ska ha kvar den där. Är det här borta någonstans vi skulle kunna tänka oss, tror jag. Här är bara bostäder överallt. Här har vi sig mellan två vägar och... jag behöver ändå ha lite grejer för utbyggnader här för mig. Här i närheten. Så att då, ja, vi kör där för fan. Jag saknar att det ljudfunktionen har försvunnit just nu. Nu var det 26 minuter här. Vad fan är det här för något? Medirobot hangar. Robotar från Omega Cools fabrik blir medirobotar när den är medirobot hangar. Medirobot flyger fram och hjälper skadade simmer, men kan även behandla sjuka. Det där lät ju jävligt bra. Jag kan bygga två sådana. Men det första vi ska ha är en skylt fram till så alla vet att det är ett sjukhus de har kommit till. Och vi vill ha en... Ja... Många bilar vill vi ha i alla fall. Eftersom vi kunde bygga fyra sådana. De kostade 15 000. Så... Och de här behöver inte vara knutna till byggnaden. Jättebra. Det är det jag ska kolla upp här nu. Det här är också en friskvårdscenter, är fristående. Det här måste nog vara till byggnaden, yes. Och den akutavdelningen behöver inte heller vara till byggnaden. Här har vi diagnostiklab. De här två kan nog vara mot, behöver sitta på byggnaden. Men vi börjar med att bygga ett patientrum till. Och då bygger vi den givetvis så långt till vänster som möjligt så att vi har utrymme här. Och så där ungefär har vi två. Ska vi se. Nej, det får räcka så länge vi får bygga ut den här sen. Så. Ja, nu har vi blåst några 100 000. Men nu går jag ju back dessutom. Vad är det jag går back på? Jag importerar en jävla massa malm och råolja. Jag går plus minus noll på megatonen ungefär. Och Mega Company tjänar pengar som fan. Så det är importen jag torskar pengar på. Det är oroväckande ändå. Är det för att jag slutar sälja processorer kanske? Varför behöver vi importera legeringar? Det borde hoppas vi skulle generera sig själv. Lösa sig själv. Ah, ja. Våningsplan 5. Är det ni här? 4. Vi hoppar upp en sån. 5. Arbetstillfällen nu? Saknar ni jobb? Men vi har ju arbetstillfällen. Det finns ju mycket lediga jobb som helst. Så drygt. De inte kan sköta sig. Vårt skötselbetyg 79% bara. Låginkomsttagarna, höginkomsttagarna är deppiga som fasiken. Trots att, jag gillar, det har hänt rätt mycket i det här avsnittet ändå, trots att jag inte trodde det skulle hinna med så jävla mycket, men forskning gick fram. Hur går forskningen förresten? Ja, 70%, så kan vi forska vidare sen. Ja, vi har ju utvecklat den här övre delen lite grann, vi har fått in en universitet, vi har byggt himmelsbro här häftigt runt. Fortsätta bygga ut, vad heter det, mer megaton. Så vi får plats med invånare och allt sånt där krimskrams. Fundera på om man kan demolera en nivå här. Bara för att få dit himmelsbron så man kan bygga häftigt. Yes! Vi ska ha, eftersom vi kan bygga tre torn till så ska vi ha ett eller två torn sådana där och sen ett sånt till tror jag. Ja, jag har en, två, tre, fyra snygga torn. Redan nu. Jag kunde åtta totalt. Då är det fem. 6 och 8. Ja, men vi tar ett snyggt torn till sen här framöver. Så, ja, men
utforskat, byggt upp lite här. Vi har fått ner ett sjukhus. Vi har fått ner spårvagnar. Det börjar hända. Vi har fått 167 000 invånare här. Vi börjar närma oss det här braiga. Vi är sjuka. Vi blir tvungna att... Ja, hej då. Det var tråkigt att höra att ni är sjukna. Varför flytta då när ni är sjukna? Frågan är ju... Jag är ganska nöjd med hur det här är ändå. Det är liksom... Sovia, nummer 17942. Härligt att du trivs. Nu tjänar vi pengar igen. Vad är det vi tjänar pengar på? Nu har vi börjat exportera processor och sånt. Härligt. Yes, jag rundar av där. Vi syns igen. Game on!